Hejsan svejsan, Sari här. Idag tänkte jag att jag skulle prata lite löst om olika typer av stämplingsverktyg. Det finns ju allt ifrån vanliga klossar som har välda kanter och inte har något rutmönster till sådana som är ännu tjockare och har ett rutmönster och ligger förbenat bra i handen får jag säga. Det är min favorit absolut. Inka Dinkadoo har ju just den här typen av klossar i olika storlekar. Den här är väl den längsta som har sett hos dem. Även den smalaste. Här finns det en mellanstorlek. Det finns en mindre och så finns det en större. Och sen finns det nog ytterligare en större. Sen finns det sådana som är liksom nästan helt och hållet raka. Den här har ändå en välvd kant, vilket gör att det är lite lättare att ha koll på stämpel när man stämplar. För jag menar, jag har en förmåga att ibland tappa saker och ting. Och det blir så himla tråkigt om man har kommit in en bit in i stämplingen. Och så måste man börja om. Om man inte dekorerar över det med en blomma eller någonting. Men ändå, det är något som ligger där och stör. Så jag ber om ursäkt i förväg. Kanske är videon rörig. Men samtidigt är det bara ett tecken på hur jag är som person. Jag är väl en rörig person. Men det brukar bli ganska bra ändå i slutändan. Men okej. Det som är grejen här. Jag kommer att prata lite grann om Fiskars Stamp Press. Som ju har 4 stycken skumgummifötter. Det finns även ett annat märke som heter Crafts 2. Som fungerar på samma sätt. Storleken på den här plattan är det enda som skiljer dem åt. Det som är grejen då. Vi börjar lite smått här. Den här, eftersom den har så pass höga fötter, så innebär ju det att du kan använda alla typer av stämplar. Kanske inte då skumgummistämplar, men de i sig har ju då ett handtag, så du kanske inte behöver hålla på och juxa med det. Vill man så kan man ju då linjera upp det och så se till att allting hamnar rätt. Men i och med att det är en genomskinlig stämpel så ser jag ju var jag kommer att placera motivet. Så på det sättet så måste jag kanske inte hålla på och fippla med linjer och grejer. Hade detta dock varit en textstämpel så hade jag givetvis varit lite mer noga med det. Nu kör jag med VersaFine helt enkelt för att oftast så funkar det väldigt, väldigt bra med VersaFine. Ni ser att jag är lite sådär nätt på handen när jag stämplar eller färgar in motivet. För att jag vill ju inte på att gröta in den här stämpelpressverktyget. Det här stämpelpressverktyget mer än nödvändigt. Så att jag försöker liksom verkligen att bara komma på uppifrån. Inte vinkla stämpeldynan eller så. Och nu har den fått färg och nu är det bara för mig att bestämma mig. Okej, jag vill ha motivet ungefär där. Och eftersom den har de här gummifötterna. Så kan jag alltså släppa den lite grann. Jag kan själv bestämma att okej, någonstans där kan jag köra med den. Och så kan jag blunda med ena ögat och försöka linjera upp det. Och sen det enklaste jag kan göra, det är bara att trycka ner. Hålla kvar en hand medan jag trycker in resten. Det som man ska tänka på då när man har genomskinliga stämplar så här, det är att de har ju olika kvalitet. Den här blev ju ganska så bra. Säkerligen mycket tack vare att pappret är slätt. Stämpellynan är förbenat bra, men också kanske att stämpeln i sig har en hyfsad kvalitet. Visst är det ett käckt julmotiv eller vinterlandskapsmotiv sådär. Så där har vi den. Så att det är inte svårare än så. Sen är det bara att byta stämpel och sätta på en ny och stämpla. Vill jag jobba med tjocka stämplar, det vill säga EZ-monterare, då är det bara att byta ut det och stämpla. För som sagt, jag har höjden här som gör det möjligt för mig att använda tjocka stämplar. Jag kallar dem tjocka stämplar. Tunna stämplar, tjocka stämplar. Bara för att göra det lite enkelt för mig här nu. Sen är det som så här att det kom ju för ett år sedan drygt kanske eller någonting. Så kom det då en stämpelprecisionsbricka eller ram eller vad man ska kunna kalla den. Misty heter den. Och den är lite speciell på så sätt att den är som en bok. Du öppnar upp den. Och du har själva klossen här kan man säga. Och själva stämplingsytan har du här. Det finns magneter. Som ibland kan vara till förtret, men ibland är de förbannat bra. Nu svär jag väldigt mycket, det var värst. Det var inte alls meningen att det skulle bli så här idag, men det blev så. Det som också är grejen att de har med såna här, man skulle kunna kalla det för distanskuddar eller distansskivor. Men det är alltså mossgummi helt enkelt, ungefär 3 mm i höjd skulle jag tro. För, som kan kompensera höjdskillnaden mellan en tunn stämpel, det vill säga en genomskinlig stämpel, kontra en tjock stämpel, det vill säga en EZ-monterad gummistämpel. Så på det sättet så kan du alltså använda den här till alla slags stämplar. Både tunna och smala. Här har vi då en ram som går runt på 3 sidor och den fjärde. Och där har du inte så mycket att be för där sitter ju gångjärnen och allting. Så att du har i praktiken en ram med 4 sidor. Om jag nu ska ta fram en så kallad genomskinlig stämpel. Då lägger jag dit den här mattan.
Och om du kallar det matta, det är många ord. Ni förstår ju, jag är ju som jag är. Där jag är nu. Och det jag kommer att göra nu är att jag sliter loss den från pappret. Och så kan jag ju ta ett annat samma papper faktiskt och stoppa in den i hörnet. Här har man en helt annan fördel. Här sätter jag den i hörnet. Och då kan jag liksom på det här sättet istället tänka, ja men det kan bli ganska snyggt där. Och placera den där. Sen så stänger jag boken och plockar upp. Jag misstänker nu att den här behöver ha ytterligare höjd. Så jag tror faktiskt att jag gör så här att jag sätter in ytterligare en i hörnet där. Det kan hända att den som ska vara här ska vara tjockare, att jag har lyckats slarva bort den eller någonting. Jag ska se här hur det känns. Oh, känns mycket bättre. För då känner jag att då kommer det att hamna i nivå. Är man då som så här att man jobbar med clear stamps, genomskinliga stämplar, så är de också oftast lite extra klistriga i början när man ska börja jobba med dem. Så då är det bra att ha magnetarna där så att pappret ligger kvar. Men det som är grejen, att eftersom du ändå har det här hörnet här, så behöver du egentligen inte vara jätterädd för att tappa placeringen. Förutsatt att du inte har pappret här från första början, vill säga. För då är det ganska gott att kunna ha magneterna där. Men om du är en person som gillar att ha det i hörnet rätt upp och ner, så brukar inte det vara något problem. Nu kommer jag ju som sagt, oj vad slarvigt det kan bli. Så kan det faktiskt bli i verkligheten. Och så försöker jag trycka av. Ja, oturligt nog för denna video så blev det ju faktiskt ganska bra ändå. Men om vi nu tänker att det inte hade blivit så bra. Då är ju fördelen att den här ligger kvar. Det är bara till att gå in igen. Och färga in motivet. Lyfta locket. Och trycka. Det är ju det här som är det stora och fina med just Misty. Eller för den delen en andra som man ska visa om en liten stund. Så om du ska göra många kort som har likadana motiv. Det är bara att mata in dem i hörnet. Om du misslyckas med stämplingen, ja, då är det himla käckt att ha börjat med Mistyn. För har du då börjat med en vanlig kloss, ja, då är det ju inte lätt att använda med Mistyn sen. Utan du får ju liksom hela tiden jobba med Mistyn från första början. Du kan ju också välja att färga in små delar utav motivet, torka rent resten, stämpla. Sen gör rent, färga på nytt och stämpla. Så på det sättet så kan du verkligen få ett levande motiv med många olika färger. Den här funkar givetvis också utan magneterna om man säger så. Men det som jag har märkt är just att just med genomskinliga stämplar så har de ju en tendens att följa med pappret vid själva upplyftet. När man liksom har satt dit stämpeln så flups så följer den ju med. Om man vill undvika den typen av problem då är det kanske bra med en Misty kontra We Are Memory Keepers. Precision Press. Det är lite svårt att uttala den, men Precision Press har vi den där i alla fall. Så det här är alltså Misty mellanstorleken. Det var den första som kom ut. Jag kommer att visa en tjock stämpel i en annan. Principen är ju den samma. Och kanske kan jag passa på att städa lite när jag ändå håller på att ha den i huvudet så. Så mellanstorleken är detta. Jag tror nog att den här funkar väldigt bra för kortmakare som sådana. Sen så kom ju den här lilla rackaren. Alltså snacka så söt den var. Och då kunde man inte motstå när man fick syn på att det var någon annan kompis som hade köpt den. Att oj, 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 vad gullig den var då. Och det är det här som händer. Magneterna är superstarka. Och de har en tendens att verkligen flippa ihop med varandra. Så ska man jobba med dem så får man tänka att man ska lägga dem ganska så brett isär. Annars så går de till slut i sönder så här. Så de bara exploderar skulle man kunna kalla det. Men det kanske de inte gör. Nu har vi samma sak här. Ni ser att den här är lite tjockare från början mot vad jag hade de här två. I och med att jag nu ska jobba med en tjock stämpel. Det vill säga en EZ-monterad stämpel. Så tänkte jag på att jag skulle nyttja en stämpel från Vilda Stamps. Och varför då inte använda en stämpel som jag faktiskt själv har designat. Man får väl inte vara dum i huvudet fast det är jag väl ganska ibland. Okej, nu är det som så här. Att nu kommer jag sätta den ungefär där. Jag har ett sölpapper här. Alltså ett spillpapper. Ett papper som jag kan ha i bakgrunden. Jag lägger dit magneterna bara för sakens skull. Jag plockar upp den här. Och det som är grejen här nu. Att det finns ett rutmönster på den här. Och så får jag försöka tänka. Kan jag få det rakt på något sätt? Det ser lite snett ut. Så då får jag försöka nyttja graderingsmönstret där. På något sätt så ska jag försöka få detta rakt. Gäller väl att ha ögonmåttet med sig då. Eller aktivt ska man kanske säga. Och det som är det fina, då kan man alltså testa på ett sånt här spillpapper.
Nu behöver jag inte ens stämpla särskilt noga eftersom man bara ska kolla om det hamnar rakt eller inte. Alltså det kanske inte är så pjåkigt. Det som är grejen också, så här. Att Misty-företaget då, My Sweet Petunia heter ju företaget, har alltså gjort såna här små redskap eller hjälpmedel som man ska kunna nyttja det i den här apparaten så att man på något sätt ska kunna få det rakt. Så här skulle jag kunna kontrollera. Är det verkligen rakt? Det ser rakt ut nog för mig. Jag kan nöja mig med detta. Så då lyfter jag bort magneterna och jag kan ha kvar den. Den stör ingen. Här får man då tänka på hur stort kan pappret vara med tanke på att man har gångjärn och grejer här. Den kommer att komma ner och pressa där så att jag får ta ett lite mindre papper. Det är väl här jag tycker begränsningar kan komma med en liten sån här mistibräda. Nu kommer inte den att hamna riktigt rätt med tanke på så det blir relativt bra. Skulle jag då vilja göra detta till ett skakkort, då är det kanske riktigt bra att ha den en liten bit upp. Jag lägger upp den så länge. Skakkort undrar ni, ja jag kanske kan förklara lite grann. Jag ska bara stämpla detta så att ni hänger med i min tanke så att jag inte tappar bort mig helt. Sätter jag dit den, trycker till så här. Skulle jag tycka att avtrycket inte är snyggt nog, då kan jag ju färga in den igen och trycka dit igen va. Det som är grejen här nu då. Om jag bara tar och skiftar fokus lite grann. Jag hämtar ett skakkort. Får ni se lite försmak på ett kort som jag har gjort. Då har jag alltså använt mig utav, jag har gjort en sån här specialvikning. Den kallas för upprätt Z-vikt kort. Eller möjligtvis lodrätt Z-vikt kort. Det som är grejen att om man nu ska ha ett skakkort med paljetter och pärlor och konfetti och allt vad det kan tänkas vara. Lite glitter kanske man kan ha. Det är saker som kan flacka omkring här i kortet. Då tänker jag som så här att eftersom det här ändå kommer att landa här nere. Och det vill jag ju kanske kunna ha låta den möjligheten finnas att det ska landa lite grejer här. Men att jag ändå ska kunna se texten. Då är det bra att den hamnar lite högre upp. Sen kan man också tänka sig att ja, den kanske hamnade riktigt bra här ändå. För då skulle jag kunna skriva mitt namn här. Med önskan om en god jul och ett gott nytt år. Sorry. Skulle man kunna göra. Så att den behöver inte ha hamnat fel. Men jag vill ändå bara få med er i tanken att om ni ska göra skakkort. Tänk på att lämna plats för skakisarna lite längre ner. Då ser vi att den funkar med både tunn och tjock stämpel. Nu skulle jag vilja ha gjort rent de här. Men ja, jag får lägga in den. Vet du vad? Jag kan stänga eftersom jag har sölpapper där så kan jag stänga. Och sen då så har vi ju en mega stor sån här. Jag ska lägga in magneterna så att inte de försvinner. För att de har ju som sagt en tendens att vilja floppa iväg. Och de fastnar på undersidan också som ni ser här. Så ibland om ni letar efter dem så kan de ju faktiskt ligga på undersidan av mistin. Nu är de i ordning. Och då ska vi se här. Här har vi en mega stor kallar jag detta. Den är ju stor nog för att 12x12 tums ark ska kunna få plats i denna. Så om jag till exempel vill jobba med många projekt samtidigt. Eller om jag har ett riktigt stort, att jag har ett fullstort skrappark. Som jag vill stämpla på och vill ha lite kontroll över. Ja, då kan jag använda den här stora. Jag tyckte att den här var ganska bra att nyttja när jag skulle stämpla med sådana här alternew-stämplar. Eller lager på lagerstämpling. Det vill säga man har en blomma med själva bakgrundsfärgen som stämpel. Sen så finns det en ytterligare stämpel med samma form fast den tar bara delar av motivet. Och sen finns det kanske ytterligare en tredje stämpel och då är det himla sätt att kunna sätta dem i rad så här så man bara kan flytta på pappret. Man måste dock tänka att man ska skriva upp måtten noga eller så får man försöka använda hörnen på något sätt. Men det är ju inte helt fel med en sån här stor makapär beroende på hur man väljer att jobba med sina stämplar och så vidare. Jag flyttar på den. Och så går jag vidare då till Precision Press ifrån We Are Memory Keepers. Den ser ju lite annorlunda ut i sin utformning. Den är mycket enklare och för resten så är den ju vit vilket jag gillar. För jag menar jag har så pass mycket vitt här. Jag vill inte ha för mycket rosa och andra konstiga färger som bara stör min sinnesro. Så här har vi då en makapär som inte har några mattor. Den har inga magneter och den är väldigt enkel att jobba med. Den har en stödfot här, vilket gör att det finns en lucka, ett utrymme här så att det är lätt att lyfta upp den här. Då kan jag ju ta ytterligare en genomskinlig stämpel, bara för att visa på att den funkar med båda typerna av stämplar. Den första filmen som jag gjorde utav den här, då var jag fortfarande
fullständigt ovetande om att den faktiskt funkade med både tunna och tjocka stämplar. Så nu tänker jag som så här att då sätter jag en snögubbe där. Jag ser ju ungefär motivet hur det ser ut, så att jag kan faktiskt fippla lite grann med detta. Och så kan jag bara fälla ner luckan och plocka upp den. Och det är här jag menar. Är man då riktigt irriterad på att okej, ny stämpel, jag har inte använt den än, så följer den ju med. Men det finns ju även ett hörn här och det är lätt att jobba med detta. Vet ni vad jag kommer att tänka på nu? Eftersom jag är högerhänt och hörnet är uppe i höger hörn. Jag tror att det är det som också bidrar till att jag tycker om den här så himla mycket. Den liksom, det är rätt i näven på något sätt. Den här har jag ju försökt att jobba med då. Antingen åt det här hållet eller andra hållet. Men faktum är att jag skulle behöva ha den åt det hållet för att kunna få den med höger. Fördelen med den är att du kan ju ha den åt tre håll. Det är inga problem. Du kan säkert vända på den här också. Om du är vänsterhänt och så. Men återigen tillbaka till vad jag ville komma till. Då gör jag likadant. Oj, nu kom det bläck där. Då var jag inte försiktig nog. Hoppas att inte det följer med på pappret. Jag tror inte det. Även där kom det gugg. Och då kommer jag bara trycka här. Och så lyfter jag upp den. Så här blev motivet. Inte illa pinkat, va? Och sen så tar jag och flyttar undan den. Försöker akta mig, för jag vill inte bli kletig om händerna. Då tar jag en annan stämpel här då. Från Vilda. Och varför inte ta den då? Den har jag inte gjort med på länge. Och återigen här då. Här är ju svårt att veta om man hamnar rätt eller inte. Så då får jag helt enkelt bara försöka plocka upp den på något sätt. Tänka ut att okej, pappret jag ska använda kommer ha den och den storleken. Skulle kanske kunna tänkas göra ett skakor utav detta, jag vet inte. Jag lägger den där så får jag se var jag hamnar. Det som är det fina med den här är ju då att den anpassar sig till olika tjocka stämplar. Gångjärnen är alltså utrustade så att på något sätt så justerar den sig. Det finns alltså utrymme där. Den är magisk den här alltså. Och så jädra enkla att jobba med. Och då ska jag se om man kan få den någorlunda rakt. För det är jag ju ändå lite noga med. Om jag bara kan. Det är ju ändå det som är meningen med sån här, ett sånt här verktyg. Då gör jag som så här att jag tar ett sölpapper. För att jag tänker, ja, nu blir jag lite snål då, va? Då sätter jag den här och vet mycket väl om att den kommer inte att hamna i hörnet. Men jag håller den där under tiden jag färgar in motivet med bläck. Och så lyfter jag. För nu ska jag bara kolla om den hamnar rakt. Men det gör den faktiskt. Jag är riktigt nöjd. Då vågar jag mig på det här. In i hörnet. Och ni kommer märka här att även om detta är en stämpel som jag har använt eller inte använt. De kommer inte hänga med. Eftersom pappret kommer inte att hänga med på samma sätt på dem. Eftersom det är ett gummi kontra silikon eller vad det kan vara. Så här har vi den. Alltså jag för min del, jag tycker den här är mycket, mycket enklare. Den är enklare att jobba med. Det som också är fördelen med den då, att den är ju 7x7 tum i storlek ungefär. På ett ungefär så är den 7x7 här. Så det innebär att du kan ha ett ganska stort papper på gång. Dock kan du inte ha en stämpel här nere. Eftersom den här stödfoten är här. Så det får du tänka på att du kan inte stämpla ett motiv precis i mitten av ett papper. Beroende på om du nu skulle ha 12x12 eller kanske till och med 15x15 tums eller någonting. Alltså du kan ha hur stora papper som helst. I och med att du bara har ett enda hörn här. Så du är fri att använda den här på ett helt annat sätt. Nu ser jag att det blir ganska så suddigt där. Det var ju inte, kolla stjärnorna upp till höger hörnet där. Varför blir det så? Har jag slarvat? Ja, det har jag säkert. Men okej. Vi börjar om. Vänder på detta. Hoppas att vi kan få lite bättre framgång den här gången. Jag sätter pappret under där för jag tänker att om det nu finns bläck här så vill jag inte få det på den här vita ytan. Det är bara därför. Lite tetig är jag i alla fall. När det gäller vissa saker. Annars är det inte bara många. Då ska vi se. Nu blev det bättre. Kolla det, vet du. Och uttrycket här då, Christmas isn't a season, it's a feeling. Och se, det är så fint, jag har lyckats få till det med en hjärtform där. Herregud vad jag lyckades tänka till det, va? Okej, nog om det. Så, vad ska man säga som avslutande ord? Beroende på vad du ska göra så använder jag de här. Vad jag ska göra ska jag säga då. Använder jag de här jättemycket. Det här är min absoluta kloss. Favoritkloss. Det kan funka med sån här i nödfall. Men jag tycker om att det är välvda kanter. Den är lite tjockare. Och att det är ett rutmönster. Inka dinka du, hur det företaget. Jag kan tycka att den här också är check.
inte helt fel ibland om man liksom bara vill stämpla och man är rätt så säker på sin hand och vet att man hamnar någorlunda rätt. Det är dock inte lika lätt att gå in att efterstämpla på samma ställe. Och det är väl det som har problemet även med vanliga klossar. Alltså det är inte så himla lätt. Därför är det ju toppen att Misti-verktygen och då de här andra har kommit till marknaden. Så Misti eller Precision Press, valet är väl helt och hållet upp till dig. Alltså Misti är ju något dyrare till skillnad från denna. Jag tycker att allt som underlättar pysslandet, det är jag liksom ändå lite varm inför. Eftersom du har tre stycken olika Misti så vill jag inte dissa den helt och hållet heller, som ni förstår. Jag tycker om den också, men helt ärligt, jag hade väl velat skippa det här med magneterna och det egentligen. Magneterna är dessutom ganska så dyra att köpa in. Den här känns enkel och mer robust och mer hållbar. Och för mig att folk har haft lite problem. Just det, jag hade faktiskt en sån här liten som de inte hade fått limmat på ordentligt. Vilket gjorde att den inte gick att stänga. Det kan också vara värt att ha i åtanke att är det fel på den, kontakta då stället och köp den hos. Så kommer de säkerligen att fixa en ny till dig. Men det var det om det hela. Jag ber att få tacka för mig. Jag hoppas att ljudöverföringen här nu inte har orsakat er allt för stora problem. För tyvärr så har det krånglat det sista när jag har fört över filmer ifrån videofilm till YouTube. Och eftersom det är svårt att filma sig själv med mobil samtidigt som man håller på och jobbar. Ja, då förstår ni att jag undviker att göra sådana filmer i alla fall. Jag ber att tacka för mig och hoppas att jag kan komma tillbaka snart igen. Hej så länge!